Tänk dig att Conny är uppvuxen i den fiktiva staden Jesusköping. Här tror i princip alla på Gud och nästan alla är skapelsetroende. Föräldrar lär sina barn att evolution är trams och i skolan berättar deras kristna lärare att det finns ett mer gudfruktigt alternativ till evolutionsteorin. Intelligent design. Men Conny är sekulärhumanist. Connys föräldrar flyttade till Jesusköping från den fiktiva staden Faktaborg. I Faktaborg saknar religion inflytande. Inte många tror på Gud och de som tror på Gud betraktar sin religion som en privatsak. Connys föräldrar fnyser åt skapelsetro. Precis som alla andra gör i Faktaborg. Som vuxen är Conny väldigt ensam i Jesusköping. Han är extremt missnöjd med att ha lärt sig kritiskt tänkande och vetenskaplig skepticism och tycker att hans föräldrar borde ha gett honom en kristen uppfostran. Utrustad med sin skeptiska verktygslåda är Conny helt oförmögen att börja tro på Gud och känner sig därför rent av hjärntvättad. På sitt arbete jobbar både Conny och en kollega till honom på varsitt håll med att skapa en ny algoritm som ska lösa ett av företagets stora tekniska utmaningar. Efter flera dagars slit har Conny en fungerande lösning. En evolutionär algoritm löser problemet och Connys implementation blir ovärderlig och Conny får en rejäl bonus. Connys kollega som lärt sig att evolution knappt fungerar och verkligen inte är något att lita på hade inte ens tänkt tanken att börja skissa på en evolutionär algoritm. Men det här påverkar inte Connys missnöje med sin situation. Han har aldrig tvivlat på sin förmåga på jobbet, men han vill dela världsbild med sina kristna kollegor. Borde Connys föräldrar ha gett Conny en kristen uppfostran istället för en sekulärhumanistisk uppfostran?